Det var en gång, då var vi i en sjö. Då hade jag en vodkaflaska och då var det lite fest och sån här hög musik. Då kom polisen och de började jaga mig. Och då var det så att jag sprang från polisen. Då var jag så här nära från ett träd och slog i huvudet. Sen fortsatte jag sprang och de sa stanna hela tiden. Och då var det koskit där jag sprang. Och då ramlade jag rakt i koskiten, inte med ansiktet då. Så jag fick elstötar i ryggen. Och det var ju jättesvårt. Jag sprang ju med vodkaflaskan i handen. Och polisen sökte stanna. Och sen åkte jag, eller sprang jag till andra kompisar. Och de hade moppe. Så jag kom undan med moppe. Så de skjutsade mig. Så svaret är till er, drick inte. För då kommer det inte gå bra för er i livet. Så nu är jag nykterist. Och det är ju anledningen till varför jag inte dricker. Då blir det ju som det är. Så drick inte vid sjö eller ta det lugnt. Och drick inte innan ni är 20 som går på systemet. Tack för mig.